Vi har tidigare tittat på komplexa tal, ett komplext tal z på formen z lika med a plus b gånger i. Och a och b var ju en punkt i det komplexa talplanet och både a och b var ju reella. Och när vi gör det, när vi anger z på formen a plus b i, då säger vi att vi har, skriver det på rektangulär form. Och då så, för att de a och b bildar en rektangel här. Om vi ska titta, nu ska vi gå över till polär form och då ska vi använda längden på vektorn z, alltså r. R är beloppet av z och det är alltså då roten ur a upphöjt 2 plus b upphöjt 2. Så nu ser vi z som en vektor, det pratade vi om i förra inspelningen. Så z är en vektor med längden beloppet av z och det är då roten ur a kvadrat plus b kvadrat. V, det är vinkeln som vektorn z bildar med reella axeln. Och den här vinkeln kallar man också för argumentet för z, argz. Och man beräknar argumentet för z genom att man tar tangensvinkeln. Och tangensvinkeln är b genom a, för att här får vi ju en rätvinklig triangel och då är ju motstående katet b och närliggande katet a. Och r var ju då absolutbeloppet. Så nu ska vi skriva ett komplext tal, z lika med a plus b i populär form. Och då ska vi uttrycka talet med hjälp av längden på talet, alltså avståndet ifrån origo till talet och argumentet då för talet. Och om vi tittar här så ser vi, ja, vi har ju en rätvinklig triangel här och då kommer ju sinus för vinkel, för den här vinkeln, vara b delat på r, för b är motstående katet och r är hypotenusan. Och då blir b r sinus v. Och sen cosinus v, ja, det är ju närliggande katet a delat på hypotenusan r, då blir a lika med r cos v. Och nu använder vi det här och ersätter a med r cos v och b med r sinus v. Och då får vi r cos v plus r sin v gånger i och sen bryter vi ut r här. Och då får vi r och sen en parentes cos v plus i sinus v. Och nu har vi skrivit det här på polär form. Så talet z lika med a plus b i kan skrivas på polär form, alltså z r gånger och sen parentes cos v plus i sinus v. Och r är längden på talet, alltså beloppet av z, och v argumentet för z, och vi får det genom att tangens v är b delat på a. Så, då ska vi titta på några exempel från er bok Matte 5000. Då ska vi skriva talet z i polär form efter avläsning i figuren. Så här vet vi att avståndet ifrån origo här till talet z det är 5. Så r är lika med 5. Och sen vet vi v, alltså argumentet, är lika med 45. Och då så kan vi sökte alltså då z lika med r cos v plus i sinus v. Men nu vet vi r och v, så att vi får alltså att z är 5 och sen cosinus 45 grader plus i sinus 45 grader. Så då har vi nu fått det på polär form. Vi ska fortsätta nu med en annan uppgift och då ska vi först rita en enkel figur och skriva talet i polär form, argumentet i grader. Och då har vi 2 plus 2 i, så har vi gjort en figur av det. Och då vet vi ju nu att vi har att z är ju a plus b i. Och z i det fallet är 2 plus 2i. Så a är 2 och b är 2. Och nu så vet vi ju det att beloppet av z är lika med beloppet av z. Och då tar vi 2 upphöjt till 2 plus 2 upphöjt till 2. Så det blir 4 plus 4, alltså 8. Roten är 8. Sen visste vi att tangens v, det var b delat på a och b är 2 och a är 2, då blir det 1.
Om tangens V1, då måste vinkeln vara 45 grader. Så att då så får vi att Z är lika med roten ur 8 cosinus 45 grader plus i sinus 45 grader. Så vi behöver ta reda på argumentet och beloppet. Och det här kan vi också göra på GeoGebra. Om vi skriver, jag ska ta bort det här nu så gör vi det från början. Om vi skriver det här talet 2 plus 2i och sen tittar vi på argumentet för talet, så tar vi 2 plus 2i. Då svarar det med 45. Och sen om vi tar absolutbeloppet för det här talet 2 plus 2i, då svarar den med 2,82 ungefär, och det är roten ur 8. På nästa uppgift så ska vi göra samma sak med talet minus 3 plus 3i. Och då så är vi i andra kvadranten, för att minus 3, då har vi en negativ realdel där och positiv imaginär del. Och då är ju a minus 3 och b 3. Det här att vi är negativt realdel, det spelar ingen roll för beloppet. Beloppet får vi ändå genom att vi tar a i kvadrat minus 3 i kvadrat plus 3 i kvadrat. Och då får vi 9 plus 9, det blir roten ur 18. Nu när vi är i andra kvadranten blir det lite annorlunda med vinkeln. Om vi tittar här nu på den här triangeln, vi bildar en triangel här. Och då kallar vi den här vinkeln för u, och då är den här sidan 3 och den där är 3. Och tangens u är 3 delat på 3, alltså tangens u är lika med 1. Men eftersom vi är i tangens u nu och det var grader, då blir det här 45 grader. Men u plus v är ju ett halvt varv, alltså 180. Så då måste v vara 180 minus u, alltså 180 minus 45 grader, alltså 135 grader. Så då får vi här att svar z är lika med roten ur 18. Och så får vi cosinus 135 grader plus i sinus 135 grader. Så det blir lite lurigare när vi är i andra kvadranten än den första. Vi kan också titta på det i GeoGebra. Om vi skriver in talet minus 3 plus 3i, då får vi det här. Och sen gör vi som förut, absolutbeloppet. Och sen får vi minus 3 plus 3i. Och då får vi det här ungefär roten ur 18. Och sen har vi argumentet för det här talet. Minus 3 plus 3i. Och då får vi 135 grader. Så det är bra att kolla upp det här i GeoGebra att man har gjort rätt. Så, då ska vi titta på ett litet annat exempel. Då ska vi skriva z och konjugatet till z i polär form, argumentet mellan minus pi och pi. Och då har vi först z är 2i. Om z är 2i, då är det här rent imaginärt, det här talet. Så att då ligger det talet här. Här är z lika med 2i. Och då är ju argumentet pi halva, alltså 90 grader. Så z, och sen längden på det här talet, ja, det blir ju 2. Så det blir 2, och sen blir det cosinus pi halva plus i sinus pi halva. Och ska vi ta konjugatet? Ja, konjugatet, det kommer ju att ligga rakt ner åt andra hållet. Så det kommer ju vara här minus pi halva. Och när man nu har ett tal och konjugat och man har i polär form, då kommer argumentet att byta tecken. Och då så kommer vi få 2 cosinus minus pi halva plus i sinus minus pi halva. Så nu har vi skrivit det här då i polär form med det här argumentet. Jag sätter punkt för den här inspelningen, så fortsätter vi med resten i en ny inspelning.